och välkomna till Blocked In med Jinx och Figgen. Ja, men för fuck sake jag då? Ja, du är ju med här också. Han sa ju Whippet också klart. Ja, men. Eller såklart Whippet, whatever. Fan, besviken blev jag. Ja, det var det faktiskt. Ja, det blir jag. Jag håller på mig. Därför att jag är jätteförkyld. Ja. Då är det lite extra synd om dig nu. Ja, exakt. Det är så generna vinsten. Ja. Generna vinsten. Get? Nej, men det börjar ju fasen inte bra. Jo, det börjar skitbra. Ja. Nej. Jag leder snart. Sluta. Du leder snart. Ja, jag vet inte. Kanske var lite överdrivet, men... Bara vart ni stressade, va? Ja, nej. I helvete. Jag är alltid stressad i det här spelet. Ja, det är jag med. Vi tänk på blodtrycket. Tyst. Men vad fan? Jag har ett annat texture pack här med ju. Oj då. Ser ut som skit där med en sån ju. Ja, jag har inte det. Mm. Nej, jag vet. Otrevligt. Jag hinner inte byta nu. För då... Jo då, du hinner byta. Nej. Alla block är bruna i olika nyanser. Och fy fan, så var det någon jättenära mig. Ja, jag hör det så faktiskt. Jaha, då är det du då. Om du hör mig. Men vad fan, kan jag få en sten, jävel? Nej. Ja, tack. Jag skulle gärna vilja ha det med faktiskt, om jag kan få. Har inte ni diamant redan? Ja. Käft. Jag har inte, jag har nej! Inte sten. Vad fan? På det såg ju ut som sten ju. Nej, nu byter jag jävla texture pack. Så var det kubbel. Vilken jävla. Nej, jag skulle ha kubbel och det var så precis ut som en ung jävel. En ung så, jävel? Ja. Vilket ljud. Har vi autosmältning på? Yes. Bra. Vilken jävla tur. Nu har jag bara spelat Minecraft sedan 2010, men kan man förstöra järn med trä? Nej. Där. Ja, lite glömsk skulle man kanske kunna säga. Ja, nu öppnar jag. Gammal farbror. Det är jag det. Det är du. Helt rätt. Men... Vad är den då? Men naggan det går. Nå, naggan är god i kanten. Vart ska jag? Men även seg. Ja, lite. Sega råttor. Vad gott. Jag säger ju inte emot det, gör jag inte. Mm. Alltså, det var ju självaste trattskaftet var det starta bra och inte går bra nu. Starta bra och inte går bra nu, ja. Ja. Mm, så. Där. Nu. Där, men lägg ner. Okej. Okay. Lägg. Nu var det någon som enchantade. Sluta upp det där, för fan. Jag har inte ens fått stone pickaxen. Det är inte jag som enchantar diamantgrejer, jag lovar. Det är inte jag som har skrivit brevet. Nej, precis. Där. Nu. Ja, men det här. Nu går det whippet. Ganska bra. Jag inte prata mer just nu. Vill inte dig. Du är så koncentrerad. Åh, nej. Åh, gud. Jag var det. Vad är det? Vad vill du? Jag vill bara ha er reaktion. Ja. Nu vill du ja. Dörpa eller jag. Ah! Oh! Ni kan väl lugna. Bane of Arthropods. Döda spindlar riktigt, riktigt bra. Ja, nu jävlar ska jag. Så. Har vi någonting? Där. Mm. Nice! Jag hör någon. Inte jag. Nej, det är fan men inte jag heller. Jag hör mig inte själv, förstår du. Alltså, gör inte det. Fiende! Du som fick ett anvil i huvudet. Ja. Ja. Ett litet. Det var väldigt nära mig, hörde jag. Ett litet anvil rätt till lilla pallet. Oh, getting wood! Oh! Mhm. Den är. Nå. Oj då, nu har jag glömt en grej. Nu glömde jag precis hur man gjorde en pickaxe. Jättesmå. Vet man att man är körd i huvudet. Du har alltid körd i huvudet. Fuck, jag kastar precis ut saker. Ja, men lägg av. Vad är det nu? Det går inget bra. Jag får inte det jag vill ha. Där. Nej. Får inte du, jag får. Oj. Där. Oj. Nu kan vi göra... Nej, det är fel. Det är fel. Det är fel? Jag blir så stressad nu, va? Kan hända att jag precis slängde ut min pickaxe, varför gjorde det? Ja, det vet vi inte. Åh, varför gör jag aldrig en yxa? Fuck my life. För snål!
Workbench, workbench. Oh! Vem är, det är någon som är jättenära mig här nu. Och jag ser att det var du, Whippet. Nej! Nej, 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 nej! Jag tyckte det avslöjade alltihopa. Det där, ja. Du menar det där? Ja, det där. Du är avslöjad. Nu kommer jag då! Nej! Det går sönder. Där, tack. Kom då. Ja, kom då. Kom då. Är det på den nivån nu? Min pappa stack en din pappa, Whippet. Ja, precis. Jag har ingen pappa. Oj. Den där klassiska som man får när man ska skojbråka med någon. Bara, jag har ingen pappa. Ja, okej, okay, förlåt, förlåt. Ska du spela kula nu, eller? Det var länge sedan. Det spela gör kula, ja. Det gör inte barn nu för tiden, jag. Jag har faktiskt varit med om det, att jag har kört så här, din mamma skämt med en kille i typ 2 år. Det visade sig att hans mamma hade varit avliden sedan 5 år tillbaka. Han sa ingenting. Oj, och han bara tog det. Han bara tog det. Oj. Ouch. Ja, men jäkel. Det visar ju, ja, precis, styrka. Ja. Tänkte jag på Roger Pontare, hör igen. Se en styrka utan att tänka på honom, det går inte. Nej. Vackert. Allsång. Känner jag en sån den låten här om. Häromdag. Ja, det var du då. Ja. Var det den som körde sig i Discord, eller? Ja. Bland annat. Det var det faktiskt. Jag har kört Eloise på karaoke en gång i tiden. Har du det? Ja, Arvingarna va? Ja. Höjden av cringe. Ja, det var cringe. Du har ändå inte sett mig på karaoke. Jag klädde ut mig till Eloise en gång. Där har vi höjden av cringe. I Discord. I Discord, ja. Kör du facecam. Åh, fy fan. Figgen, det var du som hade byggt in det med Enderchests, va? Nej. Någon hade gjort det. Hur ska jag kunna bygga in mig med Enderchest? Jag vill bara placera ut dem. Nej, det kan man inte göra. Jo, det kan man. Jaså? Den funktion... Det blir bara obsidian om dem. Ja, det gör det. Det har du fan rätt i. Hur länge har du spelat Minecraft? Ja, 2010. Det var en hel vägg med Enderchest på ett ställe. Jag bara antog att det var någon som hade byggt in sig. Anta inte så. Du är naken, Figgen. Ja, jo. Jag har inte kommit så långt. Jag ser det. Oj. Men. Vad är ni? Jag ska döda Figgen. Jaså. Inte döda varandra. Det blir inget bra. Det blir inget bra. Du har inte ens armor. Nej, det har jag inte. Jag ska göra ett test. Ja, det var ett test. Oh. Och slain. Ja, han blev ju då. But why? Jag är inte ensam om att inte armor. Nej, det kan jag tänka mig. Lilla derpmeister här någonstans. Hej, hej, hej! Vem pratar du nu om? Det gör ingen skada alls, ska jag ta om. Kaklong, kaklong, klong! Oh, kolla där vad man hittar! Oh, jävlar, nu dör jag ju! Det tror jag inte. Det gör jag visst det. Oh! Satt du ett anvil i huvudet på mig? I wish I did, but I did not. För det första, det tog ingen skada, ingen skada, ingen skada. Och sen BAM! Hade jag 2 hjärtan. Jag vet inte vad som hände där. Varför får du inte göra dina saker nu? Nej, just det. Man tappar inte dem. Nix. Nej. Jag var helt säker på att det var Jinx ända tills du ställde dig upp. Jag? Ja. Lurad! Hur fan ska man hitta folk här? Det finns ju ingen sån här som man kan bara... Oklart. Kan man inte teleportera till oss varandra då? Kan prova. Mm. Nej, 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 nej! Inte teleportera nu! Men jag kan. Jag hade så. Okej. Okay. Nej, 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 nej! Nej, jag hade inte permission. Det var ju otrevligt. Oh, jag ser ju inte nametags. Jag hittar softis, men inte, där har vi en. Här har vi en. Där tyckte jag såg någonting. Oh, nu tappade jag en vill i mitt huvud. Hittade jag den andra. Vad man förtjänar.
Nej! Sula, tog fel. Var det whippet? Jag tittar honom i ansiktet. Nej, men inte mitt i ansiktet. Jo, jag är mitt i ansiktet bara. Otrevligt. Hittar du något där? Du har gjort en liten bas här, ser jag. Nej. Jag har gjort en liten bas. I värsta rummet ju. I värsta let's play här snart ju. Ja. Och let's play en sån här. Två avsnitt så har man tömt hela kuben. Fast om den hade varit oändligt stor så hade det varit ganska intressant, tror jag. Jag tror det skulle vara ganska svårt. Och vad laggigt det skulle vara. Ja, fruktansvärt. Kan Minecraft... Varför är det en massa såna här armor stands i... Det har med... Det för att de kan göra så sjuka grejer med armor stands. Okej. Okay. Det finns det i alla custom-kartor i princip. Hur länge har du spelat Minecraft? Jag? Oktober 2010. Du behöver inte svara. Okay. Nej, du behöver inte svara. Det hör jag någon. Ah! Vem var det som åt äpple? Det var du. Nej. Var det det? Nej. Nej. Jag? Ja, det trodde jag. Nej, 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 nej. Jag hörde bara någon som åt, jag såg ingen. Tänk nu på att ni har ögonen på er. Ni får göra coola grejer. Titta, där är du Jinx. Mm. Fint. Ja, visst är det. Ja. Repeat, bakom dig är jag. Det är jag. Jag. Ah! Nej, vad fan, Jinx. Så där gjorde Figgen också. Ja. Båda gångerna tror jag till och med när jag körde mot Figgen. Nej, inte förstås. Ja, men det... Det är nu man vill ha potion, så kasta in den. Au! Ginja full! De skulle haft typ 4 kistor med lite random content i, bland annat potions. Ja, som är någonstans på kartan. Mm. För, ja, nej, just det går, för, ja, för det finns inga brewing stands eller blaze rods. Nej! Det var en sån jävel där. Nej! Du, nu är matchen slut snart. Du tar fram ett anvil där. Vad gör du? Vad sysslar du med? Ja, det är ingen chans ändå ju. Du dödar mig med ett anvil. Inte så landa på ett enchanting table i alla fall. Nej. Men då tar vi lite, en liten paus och kör vi. Oh. Vi är tillbaka. Vi kör lag. Ha? Jag är med Figgen. Jag är med Whippet. Grejen, det jag gjorde förra rundan, det var att jag sattade alla mina grejer i en ender chest. Varför att söka för... Ja. Fan vad fult! Och så försökte du ta dem nu? Ja. Åh, herregud! Det funkade inte. Vilken fuling! Fan om det hade funkat. Det måste jag testa, tänkte jag. Full diamantarmor där direkt. Nej, jag vet inte fan, vi måste ha det. Nej. Hoppa inte upp nu. Va? Nu har jag stått här och huggt i en kvart. Oj då. Hoppa inte upp nu. Nej, nej, jag kommer ingenstans. Ska jag inget göra, så inget gjort. Oh, titta här! Ja, nu. Väldigt bra, väldigt bra, väldigt bra, väldigt bra, väldigt bra. Jag fick ju diamant direkt förut i princip. Mm-hmm. Gjorde jag. Jag hade både trästen och järn och diamant. Men gå sönder då, för helvete! Sten bakom lapisen där. Ah. Jag tänkte du får ansvar över den. Oj då. Vilket ansvar. Ja, här är trä. Här är trä. Fan. Vad fan, där hade jag... Jag har bytt Q. Vad sa du att du hade gjort? Jag bytt från Q till att kasta ut saker. Vad har du lagt den på? Ja, jag har den på R nu istället. Oj. Varför det? Mm. Därför att jag kastade ut min superduper pickaxe på 90 GQ häromdagen. Ja. Och jag ragequittade. Och sen bytte jag knapp och sen spelade jag. Sen var du tillbaka igen. You wish. Jinx, vi skulle behöva trä. Jag har inte någonting. Jag har inte gjort en pickaxe ens gång. Ja, men du, jag kastade en pickaxe till dig ju. Nej, jag har pickaxe på. Nu har jag fått den. Ja.
Hittar du en två till? Ja, ja, jag har. Ah. Du kan fixa det andra där. Nej, det hade jag inte alls det. Nej, du har fått en av mig va? Eller, nej, det har jag inte alls fått. Ja, vad fasen, jag minade ju en precis. En sten, ni kan säga en sten, det är helt okej. Här är den. Nu får jag bara trä. Jag fick en. Har du massor med stenwippet? Ja, ingen sten än. Vart jag heller? Fan, jag kommer inte upp, helvete. Helvitti. Lilla Göran här. Du. Här får du Göran, varsågod. Ja, men den behöver jag. Du hade redan, men trattskaft. Jag sa ju. Ger du mig tre såna där andra? Ja, du ska få. Ja, du kan säga Iron. Har du någon sten? Ja, oklart. Ge mig en, ifall du har. Här. En, två, tre. Jag har ingen. Grazie. Nej. Behöver jag en till mig själv också. Då är det inte så jävla oklart. Då har du ingen. Vill du fixa dig åt? Ja, det skulle du kunna göra. Det finns en stycken här. Ja, jag ser den här. I see it. I got seize the day. Yeah. I say seize the rider. Va? Jaså? CC Rida. Jäkla jobbigt. Ja, det är slott. Bam. Hur går det för dig, Figgen? Hittar du något? Ja, jag har... så du kan få såna här. Jag kör. Ser du någon iron eller jinxor? Du kan säga diamanter. Ja, ja. Vad sa du? Massor. Jag sa det. Vad fan ska vi ha för kodspråk, Whippet? Nej, vi har fuck kodspråk. Jag har ingen. Det hade varit bäst att köra kod. Då? Va? Kan du göra lite mat? Är det kod för diamanter? Gör lite diamanter. Sådana där tycker jag inte om. Men hur svårt ska... Där jättesvårt. Sitter en sån jäkel. Går jag för långt bort från dig nu? Ja, det är jag. Ja, jag tror det. Hur mycket sten har du, Whippet? Eller järn, menar jag? Jag har inte så mycket järn. Jag är mer inne på diamanter där. Du är det. Det är coolare. Ja. Vill du ha diagrejer, eller? Ja. Här. En i alla fall. Ta den. Har ni dia? Shit, nu vet ju vi det. Nu vet ju vi det. Ja, det är okej. Okay. Okej. Okay. Det är okej. Ingen som bryr sig om mer då. Förutom alla de tusentals som kollar. Ja, precis. Och sitter där och håller tummarna och hoppas. Ja. Ah! Vad gör du? Nej, jag kollar på Danville. Nej, det vet jag. Väldigt jag nära. Så. Die for fall damage. Ja, visst. Knockback vet jag inte om jag vill ha. Det är coolt. Trattröv. Trattback. Trat back. Nej. Ja, så. Nu. Där. Uff. Var det du, Soft? Yes. Bra deal. Fuck, nu slängde ut massa järn här. Hur känns det? Det kan vara bra ha. Ja, man vet aldrig vad man behöver. Lite schysst järn. Yes. Precis. Hur går det för dig, Figgidig? Ja, jag skulle behöva en sån till. Ja, men det går det är sakta men säkert skulle jag vilja säga. Ja, det är så. Väldigt sakta. Men de har ju tagit allt diamant. Ja, det vet jag inte. Men det går framåt i alla fall. Du får saker. Snikar du ens? Ja, ja. Nej. Nej, det gör han inte. Nu gör det. Titta på han alldeles nyss här. Vilket var väldigt tur, för jag var på väg rätt in och ser det. Det var tur. Kanske för båda lagens skull. Ja, det vet vi. Ja, men skojar du med min doja? Vad fan är det här? Vad är det nu? Jag får bara fucking en breaking på sakerna här. Och det är dåligt. Ja. Det blir inte så mycket mer skada då. Lägg det på stenpicken istället. Det är mycket bättre. Du kan vara stenpicka. Så faktiskt när jag tappar bort dig. Ja, jag är över dig tror jag. Det var du, ja. Okej, tack. Jag påbörjade en plan där att... ja, det var du. Vad har du för gear och talents då? De är ju här. Men har du seriöst inte mer än det där? Jo, jag har ju saker i inventoriet. Men, gör saker av det så jag får titta på dig. Vart är de då? Så du får titta på mig? Vad är det? Så jag ser vad du har. Ja, men jag har inget av vikt så att säga.
För att alla diamanter i området ja. Är borta. Börja göra utrustning. Lite ja, snabb. Jag håller på. Ja, men. Här, figgy dig. Boop. Ja, jävlar du. Jo, jo. För fasen. Har du lite extra sådana där bling bling whippet? Diamant menar du? Ja. Hade ingen aning om vad du menar, Inks. Det var så jäkla hemligt det där. Vart är jag någonstans? Bling bling. Här ni. Ja, här kommer de. Ja, det kunde ju varit bra. Fick du dem? Ja. Nu är vi precis jämt varandra. Ring. Jaha, ja. Jag har det där. Bling bling, motherfucking bling bling. How about it? We can go. I got a bling bling on my car. How about it? We can go. Dåligt. Jämt. Ooh, good stuff, good stuff. Good stuff is coming. Behöver du någonting mer, eller? Nej, jag tror jag klar med just nu. Frågan är jag softis Jinx eller är Jinx Whippets figgen just nu? Här har vi grejer. Vad snackar du nu om? Kör du byx, vad heter det? Byxfickan ute, eller? You. Grant. Oj, kul. Kan jag vara häftig med? Det kan det vara, fast jag vet inte. Grant access. Nu ska vi se här. Oj, hörde ni det där? Oj, jag har glömt en sak. Gör inte. Oj, hörde ni det där? Nej. Det var inte bara precis i öra på mig, så att det hörde jag absolut inte. Har du en chans att dina saker i Ingsar? Ja. Ska vi gå till attack? Ja, det var nära. Jag hade glömt svärd. Det är väldigt otydligt sagt. Ja, jag förstår inte alls vad du menar. Det där var någon kod. Nej, det var... Ska vi gå till attack? Oj, ja, det förstod jag faktiskt inte. Nej. Igen. Ja? Shhh! Vi försöker spela här då. Nej, igen. Ja. Shhh! Bakom dig! Tyst nu. Ta det där. Gör saker av det. Ja! Va? Gör saker av det. Vad har jag fått? Det vet inte jag. Jag ska bara smyga bort från Jinx här. Ska vi se. Ja. Fast jag gör ju inte det så att det... Jag ser det. Tänkte inte på det. Vad fan fick jag då? Lite sånt där som är där. Jag fick Iron. Sluta nu, grabbar. Vad fan ska jag med Iron till? Hur många ja, byta ut din guldhjälm till exempel. Kod. Det är min krona. Så kör vi attack! Kodspråk. Nu! Fan, får inte panik nu. Sluta! Paniken som uppstår. När ni attackerar. Varför hittar vi inte varandra? Mm. Hej. Hej, hej. Där är du. Oh, jäklar, vad sådana det var här. Hej, hej, hej. De här har man ju sönder jättefort. Ja. Jinx utan armor som vanligt. Jinx! Ja, för fan, du har ju tagit alla diamanter ju. Ja, men diamanter tar vanlig armor. Någonting. Nej, men titta där. Men! Där. Kommer han nu, eller? Ja. Vilken? Ja. Vart är du? Han gruppsover. Ja, jävlar, där är ett stycke figgo. Jag attackerade jag sitter fast ovanifrån. Någon som är död? Nej. Han kommer, whip it! Ja, jag står bredvid dig. Han kommer här. Här, figget. Ah! Ifall du inte hade. Fista bra. Tack. Hej på dig du. Jag hör dem här. Ja, jag hör dem här. Jo då. Aj! Yeah. Aj, ditt... Flask. Jaha. Flask.
Patrask. Ska vi dubbla så sweepet? Jag är på whippen! Jag hinner inte fram! Jag har inga armar! Nej! Vi vann! Eller jag menar, men jag skulle precis slå han i ryggen. Ja, schysst. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in de andras kanaler. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hallå, hallå.